Ja, nu ska vi se. Känns det bra? Ja, vad bra. För nu har jag möjlighet att få låna er uppmärksamhet i några minuter. Det är så här att vi ska prata om våra prioriterade frågor, varav en är lokalt inflytande. Och den här gången har vi faktiskt också lovat att ni ska få lokalt inflytande över Landsbygdsriksdagen. Dels ska vi göra ett uttalande tillsammans och dels ska ni också få ställa en fråga till partiledarna. Men jag måste säga att det är så fantastiskt roligt att få vara här i Örnsköldsvik igen. Hur många har varit i Örnsköldsvik tidigare? Ja, men det ser ju bra ut. Jag bor i Hammarstrand och har min familj i Skellefteå, så ni förstår att jag har åkt förbi, eller jag menar stannat i Örnsköldsvik många gånger. Det är också fantastiskt roligt att få vara här på Landsbygdsriksdagen igen. Vi har ju väntat och längtat i 2 år och nu äntligen är vi här. Ja, som sagt, jag som säger det här är Therese Bengard. Jag är verksamhetschef för Hela Sverige ska leva. Och vi jobbar i hela landet, har 5 000 lokala utvecklingsgrupper, varav några stycken är här idag. Vi har 24 stycken länsavdelning, varav de flesta är här idag. Och vi har 40-tal medlemsorganisationer, varav många också är här idag. Vårt syfte, det är att verka för goda villkor i hela landet, god landsbygdsutveckling och en balans mellan stad och land. Vi gör det både genom att stärka lokalt och vi gör det genom att påverka nationellt. När det gäller stötta lokalt så är exempelvis Landsbygdsriksdagen en sån sak. Kunskapsöverföring, nätverksbyggande. Många av er har fått jättemycket inspiration, antar jag, på de lokala resorna som ni var på igår. Den andra delen handlar ju såklart om att påverka nationellt, påverka politiken, att se landsbygdens frågor. Och uppenbarligen har vi nått fram till viss del. Nu, mina damer och herrar, är det eran chans att vara med och påverka Landsbygdsriksdagen. Är ni beredda? Ja, vad bra. Det är så här att vi ska göra ett uttalande och det kommer vi att fastställa imorgon. Uttalandet finns på sidan 12 i ert program också. Och det handlar om att vi ska välja 4 stycken frågor som är extra mycket viktiga för oss här. Och vi kommer också att svara ja eller nej om ni tycker att de här 4 stycken fatta, förenkla, främja, förändra är saker som ni skulle kunna ställa upp på. Sen kommer vi att göra i ordning det här och skicka ut det imorgon om inte alla säger nej. Vi får hoppas att det inte blir så. Det är så här att nu ska ni ta upp era mentimetrar och det har ni i telefonen. Och då loggar ni in på menti.com. Vi kommer att använda all kapacitet i hela Örnsköldsvik nu, tror jag. Nej då, jag har hört att de har bra kapacitet här. Och så loggar ni in och skriver in koden 82 96 35 och den står alltid längst upp till höger om ni skulle bli utloggade. Åh, vad bra! Det är någon som är inne. Tycker att det är viktigt med bättre service. Ja, jag håller med. Ja, vi har en till som tycker att osch, nu. Ja, men det är bra. Ser bra ut. Ni får ju välja 4, så det är ju fantastiskt, eller hur? Tänk om det var så här enkelt med politik. Man bara tryckte och så blev det som man ville. Ja, digitalisering leder. Ja, nej, nu var det ökat bostadsbyggande. Fler bostäder. Ja, det är de två som. Det här är nästan som Melodifestivalen. Vem kommer att vinna? Vem går vidare? Ja, bostadsbyggande och digitalisering, viktigt. Bättre service. Ja, ni är ganska samstämmiga i alla fall. Är det någon som vill lobba för kulturen? Ja,
kultur är viktigt också, självklart. Ni var ju duktiga på det här. Ni har gjort det här tidigare? En del av er? Mm. Ni ser ju där nere, 299 svar har vi nu. 300. Känner ni att det känns som en samstämmig bild? Ja. Jag tycker det är så intressant det här med just bostadsbyggandet, att det är så viktigt. Man tror att en avfolkningsbygd vi bor i och vi vill ha mer bostäder. Kommer att prata om det sen också lite grann. Ja. Men jag tror att det är så här, man kan gå in och rösta sen också. Så jag tror att vi ska gå vidare till nästa fråga så vi hinner med det här. Och då är det så här att nu är det enkelt. Nu svarar man ja eller nej. Tycker man att det är viktigt att fatta beslut som inte påverkar landsbygden negativt? Vi slår inte in några öppna dörrar här. Jag blir så nervös att det ska bli så mycket nej. Men det blir det tydligen inte. Vilken tur. Åh! Nej men! Shit! Vad har vi för publik? Vi har några såna här protestpersoner här idag. Mm. Det kan vara fel. Ja, eller hur? Vi säger det. Feltryck. Ja. Ja. Men jag känner att det ändå finns ett övervägande svar på ja. Så att jag tror att vi ska tolka den så. Vi går vidare till nästa fråga. Förenkla regelverk och projektadministration samt minska byråkratin. Det här är någonting som vi hör från många av våra medlemmar att det är inte så lätt att driva projekt och mycket byråkrati som läggs på oss. Ja, jag undrar om det kommer vara 11 nej varje gång, om det som samma som det här, det är, vi kommer inte så här att kolla sen vem som har svarat ja eller nej, så det Ja, jag är ganska nöjd på den där också. 329 svar. Vi går vidare till nästa. Främja lokal finansiering, lokalt inflytande och civilsamhället. Varav hela Sverige ska leva är en del av det. Ja. Ni börjar kunna trycka nu, eller hur? Kommer bli lite svårare alldeles strax. Ja, ser bra ut. Jag tänker vi tar den sista av de här fyra frågorna. Och då handlar det om att vi vill vara med och förändra synen på bilden av landsbygden. Och då är det frågan om ni tycker att den är bra redan idag, så kanske ni inte vill förändra den. Det verkar som vi är rätt överens. Jag ska säga att delar av det här finns ju med i vårt landsbygdspolitiska program, som ni förstår. Det är ingenting vi har tagit ur luften, utan det är frågor som vi har jobbat med länge. Men nu ska vi få in en ny fråga. Vi har avslutat nu uttalandet. Vi kommer att sammanställa det här. Och så sen imorgon ska vi se om ni är överens med oss att vi skickar ut det här uttalandet. Och då kommer vi, som ni förstår, de här fyra frågorna kommer vi att skriva in i uttalandet då. Nu är det så här
I eftermiddag, om ni inte känner till det, så har vi en partiledardialog. Alla partiledare, eller 7 av 8 partiledare här, kommer bli jätteintressant. Och nu ska ni få chansen att ställa den där frågan. Nu kan vi inte ha 400 frågor. Men ni ska få i den här, så kan man skriva in en fråga nu. Så här, hur mår du? Eller vad nu ni vill ställa fråga. Och sen när tillräckligt många har skrivit in frågor kan man sen gå in och gilla den frågan man tyckte att var bäst. Och den som får mest gilla, mest likes, är den frågan vi kommer ställa till partiledarna i eftermiddag. Vi har fått in en. Hur tänker ni gynna förnybar energi? Ja, men precis. Det syns bättre där. Hur blir det efter valet? Ja, det kan man ju verkligen undra. Går det att stoppa urbaniseringen? Vilken är enligt dig den viktigaste frågan för landsbygden? När får vi dubbelspår upp till Norrland? Det kan man ju undra. Herregud. NextJet slutar flyga. Tågen går inte. Och så är bensinpriserna all time high. Tack för det. Men jag ska inte bli politisk nu. Ja. Vilka tre viktiga åtgärder vill du satsa på för att prioritera landsbygden? Vi har 44 stycken frågor. Kan ni... Det går in och gå in och gilla va också va? Ja. Ni verkar djupt koncentrerade. Det här var svårare, eller hur? Vi har fler frågor också, så ni behöver inte känna oroade att ni inte kommer att få några frågor. Hur tänker vi att ni ska nå bredbandsmålet? Ja, jag tänker så här nu. Nu skriver vi inga mer frågor. Jo, ni håller på mitt. Ni får en minut till på er att skriva frågan klart. Sen så går alla in och gillar den frågan som ni tycker bäst, så vi får en vinnare. Just nu är det dubbelspåret som leder. Jag har aldrig sett en så koncentrerad publik någonsin. Ja. Jaha, okej. Okay. Ja. Då tänker jag så här nu. Stopp på alla frågor. Nu fick ni era en minut. Och nu kan ni scrolla i det här fältet, så skriv inte in några fler frågor då. Och sen kan ni gå in och gilla den som ni tycker bäst om. Det är därför ni tänker att dubbelspår får mest då, för att den ligger överst nu. Ja. Ja. Det är en bra idé. Det är så bra att ha folk i publiken som kan organisera det här. Jag tänker så här, vi stoppar Mentimeter-omröstningen nu. När ni går ut på fika tar ni upp appen igen, loggar in och då kommer den här frågan att ligga där. Kan ni fundera på vilken som skulle vara den som ni ger mest likes? Och då tänker jag att vi släcker Mentin. Tack så hemskt mycket för hjälpen. Fantastiskt bra jobbat. Landsbygdsriksdagens tema är för ett land i balans. Den delen som jag ska prata om handlar om lokalt inflytande. Och jag skulle kunna prata om medborgardialoger, jag skulle kunna prata om lyckade projekt, om lokalekonomiska analyser, om verktyg för lokalt inflytande. Men jag tänkte försöka prata mer om det här på en övergripande nivå och vad det är som gör att vi kanske har svårt att ge ifrån oss mer lokalt inflytande.
För det handlar ju ändå om att ge ifrån sig makt till andra personer att bestämma över sitt lokalsamhälle. Hela Sverige ska leva har tagit fram en modell som heter samhällsbehovstrappa. För er som vill fördjupa er i den här så finns det YouTube-filmer och mer information på vår hemsida. Men i den här så ligger då det lokala inflytandet under vad vi kallar för självkänsla. Samhällets behovstrappa bygger på vad ett samhälle behöver ha för att leva och må bra och fungera. Och i den så är det också makt att kunna förändra, makt att kunna påverka, lokalt inflytande, men även att kunna känna uppskattning. I den så ligger också vad vi kallar för urban norm. Och den urbana normen, den utgår ifrån att det är staden som är normen, det vill säga regelverk, lagar, lagstiftning, annat utformas utifrån stadens villkor. Och sen anpassas det lite grann till landsbygden, vilket inte alltid fungerar så bra. Det handlar också om bilden av landsbygden, att Sverige är ett modernt, urbaniserat land. Och att det är i staden som innovation sker, framgång sker och tyvärr då så uppmålar man landsbygden som dess motsats. De andra delarna i trappan, infrastruktur, trygghetsservice, gemenskap, ska ni också få inspiration av här i eftermiddag. Men jag ska som sagt fortsätta att prata om lokalt inflytande. Att lämna över makt, att ge lokalt inflytande, när man tror att människor på landsbygden är de här, vet jag inte om man vill. Jag skulle säga att det här är rubriceringen av dumma lantisar eller knäppjökar, eller vad man nu vill kalla det för. Och jag vet att det här är komedi. För er som inte känner till det, är det Utebygda, SVT:s produktion, där man då har, ja, det är en komediserie, en parodi helt enkelt. Men i all komedi finns det också en viss uns av sanning, en viss uns av igenkänning. Annars skulle vi inte tycka att det var roligt. För min del så är det här en väldigt, väldigt stereotyp bild. Det är också en projicering, en återproduktion av det begreppet av atlantisar är lite dumma. Och jag skulle säga att det finns ingen annan grupp i samhället som får utstå så här mycket öppet förakt som den här gruppen. Kanske politiker, men det är väl en annan sak. Det handlar inte bara om att man har den här bilden, utan det handlar även om hur man talar om hur retoriken är kring landsbygden. Och det här påverkar ju väldigt mycket också. Trafiksatsning i Stockholm, det är infrastrukturpengar, eller hur? Det är statliga medel, regionala medel som man gör. När Vinnova, det vill säga staten, vill satsa så vill man satsa på smart och hållbar stadsutveckling. På hållbara, smarta städer. Jag har än så länge inte hört begreppet smart och hållbar landsbygd. Men jag antar att vi kommer få höra den inom kort. Regeringen säger då satsning på digitaliseringen av smarta staden. Och jag ska säga redan här att det här handlar inte om den nuvarande regeringen. Det här handlar om de partier som har styrt det här landet i flera år. Det vill säga alla partier har den här retoriken när det gäller städerna. Och de har den här retoriken när det gäller landsbygden. Då är det ett stöd. Det är ingen satsning. Utan de får lite stöd. Så. Mm. Och det finns en betydelse i det. Om du satsar på någonting så tror du på det, eller hur? Om du stöttar någonting så är det lite mer hjälp till självhjälp eller vad det är. Landsbygdsproportionen är det. Landsbygd och gröna näringar tar plats i budgeten. Norrlandsstödet förstärks. Ekologiskt jordbruk förstärks. Och då blir det de här rubrikerna i tidningen också automatiskt. När SvD skriver, DN skriver så får vi stöd. Mm. Inget konstigt, därför att det är det som är retoriken. Och det är så att om du ger någon stöd kanske det är också svårt att ge dem lokalt inflytande. Det vill säga, vet de verkligen? Alltså, de behöver ju hjälp, de här. De behöver inte mer inflytande. Och då kommer vi in på den andra delen. En av mina favoritfrågor. Det handlar om bilden av landsbygden. Och då har jag gjort en väldigt, väldigt
vetenskaplig undersökning. Jag har googlat, det som man gör nu för din. Kommer inte forskarna säga imorgon, men nåväl. Så här är bilden av landsbygden. Känner ni igen er? Inte? Nej. Nej, men det är ju väldigt fint. Så. Lite hästar och lite postlådor. Så. Lite, så. Vad är det gemensamt? Vad är det som saknas? Knäppjökarna. Det är de som saknas. Jag bor i Hammarstrand i Jämtland, grannlän till Västernorrland. Många skulle rubricera det som glesbygd. Här bor jag. Om man googlar glesbygd så ser det ut så här. Någon som är sugen? Va? Känns ju som ett fantastiskt ställe att leva och bo på. Många av er var på lokala resor igår i vad man också skulle rubricera som glesbygd. Såg det ut så här? Nej. Men det här är den bilden som reproduceras hela tiden när det gäller. Och det här får vi faktiskt människor. Vi har en man på spark. Han är populär kan jag säga. Vi ser honom på många bilder. Så det är en person som bor kvar. När det gäller det så blir det samma sak då. Vi ska försöka jobba på den här bildbanken. På landsbygden är man inte ensam när jag ser det. Är någon av er som bor så här som bor på landsbygden i någon liten... Ni har hus? Ja. Ja. Mm. Men du är inte ensam? Lite? Nej. Eller också så är det får. Här är då utvecklingsmedel, infrastruktursatsning vill man prata om. Forskallar eller? Nej. Vet inte. Mm. Den här var idén igår. Upplyftande. Och där hade man skrivit om den så kallade landsbygdsriksdagen. Vi har en landsbygdsriksdag, jag lovar det. Den pågår just nu. Men det är så då. Man säger, det bor ingen på landsbygden. Sverige är det starkaste urbaniserade landet. Har ni hört det någon gång? I hela Europa. Och då använder man SCBs siffror. SCB har en siffra på att det är 13% som bor på landsbygden och 87% som bor i städerna. Hammarstrand, som jag pratade om alldeles nyss, glesbygd tycker jag att det är. Hammarstrand i sig är ett samhälle som har mer än 200 personer som bor inom en viss radie. Vi är med i den här statistiken på 87%. Hammarstrand är ingen stad, fick jag lära mig när jag flyttade dit. Var noga med när ni funderar på vilka siffror man använder. OECD säger att 70% av Sveriges befolkning bor på landsbygden. Kanske lite mycket. Så. Vi tycker att definitionen som Jordbruksverket har. Vi har gjort en egen undersökning där ungefär 35% definierar sig själva att man bor på landsbygden. Som institutet har gjort en liknande. Och det innebär att då är det 65% som bor i städer. Och det är inte bara de stora städerna. Så var noga med det här. Politikerna kommer att säga det. Debattartiklar kommer att skriva om det. Det är inte 87% som bor i städer. Det finns några stycken som bor på landsbygden. Och det har ju också betydelse. Om man tror att det bor för lite folk på ett ställe så kanske man inte satsar där heller. Nåväl, nu är det så här att har ju varit så här, äntligen, landsbygden är en valfråga. Lada i dis. Ja. Men det är bra här. Det känns också fantastiskt att vi som sagt har den här delen då, i eftermiddag att kunna ha en valfråga. Vi har haft ovanligt mycket media på landsbygdsriksdagen idag och det känns fantastiskt roligt. Lokalt inflytande. Om vi ändrar retoriken kring landsbygden, att vi satsar på den också. Om vi ändrar bilden av landsbygden, att det faktiskt är så att det bor människor där och de, inte alla i alla fall, några kanske knäppjökar, men inte alla.
då tror jag också att man också kunde få möjligheter att satsa mer, men också möjlighet att ge ifrån sig makt, det vill säga att få mer lokalt inflytande. För det här är politiker, tjänstemän och även vi som jobbar på landsbygden lever med den här bilden. Och jag vill vara med och ändra den. Det är så här att det finns fantastiska företagare på landsbygden. Det finns fantastiska inspirerande influencers på landsbygden. Det finns fantastiska konstnärer, kulturpersonligheter. Det finns personer som bygger cowboykåkar i Mårdsjön. Och så finns det en och annan knäppjök. Tack för mig.